vecka, men vi försökte ta chansen och gjorde det nu då, så att taktiken håller väl än så länge, men sen är det väldigt många bra lag och vi får bara hoppas att de springer rent, våra tjejer bakom. Men du, ni har också ett väldigt bra lag och som absolut till att segra aspiranterna om allting klaffar, och det har du gjort så här långt. Ja, men vi har varit topp 5 sista 4 åren tror jag, utan att vara högst upp. Jag har ju bara varit i dem när jag blivit 2 av dem då, men det är små marginaler och ja, vi hade som mål att vara med och slåss om segern, och än så länge är vi det. Du, ett tag vid radiokontrollen så är du med 2 minuter, Maria Rantan tar in ytterligare en halv minut. Var det någon som hände på slutet? Ja, jag svajade lite i riktningen. Sen så tror jag faktiskt att jag hade en lång gaffet i första kontrollen. Men den plockade jag ju bra. Men tyvärr har jag gjort några små grejer. Och det får man väl se på att Simone tappar 1 minut och hon är högravid. Så det känns ju lite sådär. Men samtidigt att springa i andra yttersta tät. Det är svårt att liksom ha den där balansen mellan att gå över gränsen och att behålla kontrollen. Och jag valde att backa tillbaka när jag började svaja med riktningen och liksom hämta andan igen. Du måste vara jättenöjd med loppet. Ja, men det är jag. Jag är jättenöjd. Jag var nervös och liksom kände väl att jag vill få ut min kapacitet. Jag fick det nästan. Bosse Magnusson är vår intervju i skogen där de Almqvist och Anders Gärdrud finns också.